Inslaget presenteras av Hydroskand och Stadium. Erik Svensson startar anfall igen för AIK. Titta! Det är öppet. Pirnes! Esa Pirnes gör 3-2 för AIK. Och återigen har de ett friläge. Det är ju vidöppet i HVs försvar. Och här har vi nya möjligheter och det är väldigt nära, men Daniel Larsson gör en jättefin räddning när Brunnström är där och skapar oreda. Det blir ett domen kanske klar över. Bra passning av Hynning, här kommer ett jätteläge. Christian Sandberg reducerar, det där var viktigt för AIK att få lite kontakt målmässigt innan perioden är över. Det är en lysande passning av Hynning fram till en fri Christian Sandberg som är kylig i avslutningen. Visst får Christian Sandberg chansen efter sitt straffliknande mål i den första perioden. Christian Sandberg med den första straffen mot Gustav Wesslau. Ja, så kylig han är. Christian Sandberg sätter 1-0 för AIK.